säg det. Mycket allvarligt, ingen snus. Ingen snus. På ekolodet. Där är vi. Och en av fisk i vattnet som man kan se här. Nu jäklar höger! Åh, hur går det för er pojkar? Filmar du? Ja! Vart är det? Oh! Någonting på gång. Se det! Jag hinner roligt! Vad har vi här då, Forsberg? En ryk bara vart det fiska. Jag hinner roligt! En ryk vart han! Rätt på Thomas. Va? Vad var det på? På 6 till 7 kom. Bra fiskar, vänta. Ja, okej. Så. Ja, kom nu för att lyfta upp här. Ja, fuska. Har du ungefär? 12 kilo. Kilo. Då var det dags igen. Nej, jag ser fel. Så, nu kör vi. Nu kör vi rätt håll. Ja, nu kommer en. Oh. Men det är så mycket fisk så att du får inte ner. Nej, man hinner ju aldrig ner. Nej. Nu kommer han, se det. 12 kilo. 12 kilo. Har du en? Jag har startat ner mig från det här, jag orkar inte med det här fisket. Ja, det här. Otroligt fint hörs.